skjuter med fantastiska linjen. Pucken upp i rätt skret, jag skjuter rätt. Och Martin är långt ut, det här är jättefarligt. Oj, jag får in! Vad är det för jävla skott? Nej! Så jävla tabbe av Bad Fury igen va? Och det här är pucken i mål. Och där är vi igång med de här, det är ju dags för avgörande. Jag sa att du skulle möta Calgary, men det var ju fel av mig va? Det är ju här i finalen och det är två. Det är ett efter matcher, bäst av tre. Gretzky är helt ute, han är helt. Han har bara rankat 87 eller? Gretzky, han kanske gått ner lite här då. Han har varit ner på sin peak. Och där är vi igång! Stanley Cup-final, 94. Gänget var igång direkt här nu med Gretzky och gänget här. Det är en ny match och nya tag. Pucken åker upp till Gretzky som är vanligt är het. Och här har pucken studsar upp. Skjuter ju över nästan så att han vill göra sönder plexiglaset där och betala själv. Får man ju göra nu för tiden. Och där är det farligt att lägga passet ut. Det är alltid risk. Och det är felpass. Det är felpass. Det är felpass. Gretzky spelar. Han har ju ögon i nacken här killen Gretzky va. Och pucken är bakom målet. Han fick lägga fram det till Gretzky igen. Det är bra tänkt. Jävlar vad fort han passar. Ja det var en passning liksom. Och det är farligt läge, det kan vara ett målvaktslarv som har gjort sen också. Det är inget tid för slarv nu. Jag tänker mycket på om den är igång. Passningen är över. Gretzky. Han går runt. Nej! Åh jävlar han är då. Bogili fri. Nej han får inte. Gretzky. Fan heter snubbar i mitt lag. Det är en kontent! Det är hur Jack som hanterar. Det är ett lag till backen. Center i det här Buffalo-laget va? Ja, han är en centralfigur i det här Buffalo-laget va? Han är center också dessutom. En centralfigur, här kommer det. Vem fan är det på rören? Har han inte slipat dem på länge? Och han står ju framför målet helt fri! Åk! Nu blir det icing istället, han blir ju ice, han blåser ju av, han tar bort den. Oh, där får han en jävla sket! Men utvisningarna är kvar hoppas jag, när de här rör. Finns det domare på isen? Vi gör det, här kommer pucken! Oh, han räddar pucken. Gretzky har inte kommit upp i sin vanliga standard än så länge och det har vi nu 1.20 kvar första perioden. Där Gretzky alltså inte har avlossat ett enda skott på målen. Och här kommer han just Gretzky när man pratar om trollen så kommer han fram där. Och han skjuter i pucken och det är ju så nära. Oj, han lirkar nästan in den själv. Det är Victor Sjöstrands standard på den här. Du, han gör den på mig. Han gör den. Men du. Han, just det, han gjorde mot sitt gamla lag, sjätte krysset. Sen kan inte ha med mer. Ja, det var ju så jävla roligt det. Han lägger pucken på mål, det är smart jobbat, men de... Victor, jag drack 4 och han bara, men du, jag drack 5 öl. Så? Han ska ju alltid vara värre hela tiden nu. Bara, du är hemma på ryggen. Ja, du. Blindfold. Ryggen bakom ryggen, blindfold och sprorama. Fattar du det? Ja, men det är inte så. Men den matchen mot Ling då, så när han... Han var så jävla taggad av honom. Taggad, han gjorde 7 mål krysset efter några minuter, sen får han inte med uppskriven. Vi kan inte ha med det. Va? Han tackade ju då. Va? Gretzky! Vad tror du? Den passningen är så jävla hård bara. Gretzky kan slå en sån hård passning. Han skjuter alltså passningen bakom ryggen. Det är helt omöjligt att göra det fysiskt. Men han gör det. Han är inte Gretzky. Han är nummer 99. Ja! Och det är ju en fällning. Det är solklar utvisning. Vad är domarna? Vad fan? Gretzky är här nu. Han snurrar bort alla. Så vi om Gretzky kommer förbi också. Han passar ju Lafontaine. Dåligt läge. Lafontaine har pucken igen. Lafontaine går runt. Passa bak. Inga backar i fritt för Gretzky. Grant Fjord. Han fick ju lura honom att åka mot vänsterkant och sen lägga en backhand och bakom. Lafontaine kämpar defensiven. Tar ett varv runt. Passar. Han sitter ju då bra till det här Buffalo-laget. Ja, det här är ju en katastrofmatch där, kan det räcka som en final? Han har på det nog inte idag. Ja, det var det. Helgen, men du har aldrig spelat hockey va? Hur fan hamnade du här? Jag började en gång när jag var bra va? Och pratade om hockey och sen fick jag ju vara kvar. Ställ upp nu för fan Gretzky, vad håller ni på med? Och det är ju en sätt att det nu tänder matchen till med en riktigt tacklig. Och han står på volley. Det är nog jag aldrig sett tidigare i hela min hockeykarriär som expertkommentator. Här kommer pucken fram och Gretzky han skjuter i klocken! Ja, det är en fantastisk 5-0 räddning. Och Lafontaine tillbaka! Varför är han inte där? Han trycker in pucken! Du då, jobba. Han får tag i den till slut. Vad gör han? Det är riktigt bra. Varför målet nästa bra? Och Lafontaine och grannar. Och det är nära! Och där kommer det. Och han är ut på målvakten, vet du, fiffan.
Han missar pucken. Nej, han försöker få fram det till Gretzky. Nu har vi powerplay. Nu är det powerplay! Ja, det är Dale Havershack som åker ut på målvakten och han. Gannarna kommer att hata oss efter det. Alltså. Nej, inte lika mycket som Collins. Det är en bra passning och Gretzky har pucken framför målet där nu. Han åker ner och det ska ju vara en till utvisning. Herregud, de hakar ju fast Gretzky. Han kan inte komma någonstans. Och det är skotten vinner! Pucken hoppar som fan i det här spelet. Ja, det är fult, men det... Ja, det är skott i täck. Ja, det är mycket bra. Gretzky för upp pucken stannar med mittcirkeln. Och spelar pucken där. Ja, vi har en utvisning igen. Det är såklart utvisningen med de här. Och Gretzky kommer, han får inte chansen. Det måste för periodpaus, va? Summering av den här perioden. Ja. Åker man ut så är det ju fan utvisning halva perioden. Hela fintet har på sig någon. Fortfarande, de är 2 minuter. Det ska inte stämma egentligen. Jag tänkte om det egentligen. Han går emellan 3! Ja, det gör han ju suveränt. Han tar ju bort tiderna helt från Mogilno och gänget. Pucken fram nu, här kommer Gretzky. Han är fri! Han får pucken på ryggen! Han är inte dit! Och skjuter stenhårt! Men det vill inte. Och pucken åker upp här. Jag måste bli spännande här med de här. Här kommer pucken fram i alla fall. Han åker fram. Nej! Den klassiska in från kanten skottet! Och det är sant för han avgjorde i förra matchen. I denna otroligt rafflande final. Stanley Cup, här kommer Gretzky. Här kommer Gretzky, här kommer Gretzky. Här kommer Gretzky, han passar till Gretzky igen. Pucken åker fritt till Gretzky igen. Däckslottet är där och Gretzky ligger ner. Han kan inte ta pucken fast han sköt själv här nyss. Tuck Robert Tile. Slarvig passning och Lafontaine släpper inte honom lös. Här kommer Gretzky, han har friläge. Gretzky är fri, han spelar. Han spelar igen. Och det är stolpe. Det är ett fint spel. Och han är helt borta där, det är ju så nära. En sekund. En millisekund snabbare. Och Blake är ju farten efter att ta pucken. Nu passar de ju alldeles för mycket. Nu är det nästan bara slarvspel här. Och Mogilny har pucken fram mål. Han är bakom, han kommer fram! Han trocklar sig ur det här läget. Mycket skicklig den här nya ryssen, va? Han kan bli någonting stort här nu. Ta den! Vad i helvete gör ni? Bra med det där, bra defensivt jobbat. Han får en tackling eller Luke Robert Tyler, men han tar ju tillbaka böckerna i Gretzky. Och Lafontaine! Lafontaine är fri! Han kommer skjuta! Han lägger in! Åh, herregud! Ja, men den är ju solklar, den utvisningen. Den är solklar. Här kommer Gretzky istället. Rob Blake tar han och pucken i egen zon. Lägger upp pucken för Gretzky. Han går med den själv. Center, han spelar hela tiden. Gretzky är upp. Ingen. Luke Robert Tyler lägger ner pucken. Han får inte med den. En gång till då. Här kommer han och in. Han lägger ner pucken på. Pucken ut där. Ja, de är stressade nu va. Det är 1-1 i finalen och bara för några halv punkter sen kan det inte visa hela. Här kommer skottet igen och det kan bli farligt för här kommer han nämligen fram och det är ju jävla... Vad heter han nu då? Han ligger ju då! Jag kommer igen, ta tag i pucken med fan. 16 sekunder kvar! Ska det bli Gretzky som avgör detta? Gretzky kommer bli, han skjuter! Det är en förändring. Ja, det är på backen här ute, han kommer upp tillbaka. Ja, som jag tänkte på det, ett mål som betyder väldigt mycket där. Ja, det var det som det är lika läge och det är sudden death här. Det var livet är igång här. Buffalo, in the state of New York, USA. Här kommer Buffalo. Här kommer Gretzky. Det är bara Gretzky mot här. Här kommer Lafontaine. Se upp för Lafontaine! Gretzky på fel. Det är Gretzky och pucken. Här nu är 2 hjärtar som möts. Gretzky skjuter! Och man ska se upp en Gretzky när han kommer fri, för då blir det mål! Det är farlig, va? Ja, Gretzky hamnar överst den här gången. Och det är en fantastisk avslutning på denna historiska resa. Det är mål, och det är powerplay-mål.